Ja, nu ska vi se hur man lånar och läser e-böcker som är kopieringsskyddade med Adobes kopieringsskydd. Det vill säga det som vanligen är det som biblioteken erbjuder via eLib. Det första man måste göra är att skaffa sig ett Adobe-ID. Då får man gå till Adobes webbplats och skapa ett konto. Man skriver in e-postadress och namn och lösenord. Det här kontot behöver man sedan ange i en läsapp som exempelvis Bluefire Reader första gången man ska läsa böcker den vägen. Man måste auktorisera läsredskapet med Adobe-ID. När väl det är gjort så behöver man inte göra det igen. Så att det här är ofta bara en engångshistoria. Sen kan man låna böcker och bara komma ihåg lånekortsnummer och sådana saker. Men det är en liten tröskel att ta sig igenom. Har man väl gjort det och sen också installerat något lämpligt läsprogram på sin surfplatta, då kan man gå till eLib och plocka fram någon bok att låna. Nu kan vi testa med Ola Larsmos, Hundraen historiska hjältar. Klickar på låna boken och anger sedan lånekortsnummer. Och här är det lite olika beroende på vilket typ av eLib-abonnemang ni har, om man ska ange lånekortsnummer eller även om man behöver ange en PIN-kod. Det är något som ni själva väljer när ni sätter upp det kontot. Nu så har jag genomfört lånet och jag får en nedladdningslänk där det står då klicka här. Jag klickar på den och det dyker upp ett val. Jag kan då öppna den här i något program som kan hantera kopieringsskyddade e-böcker. Här är det viktigt att jag har installerat något sådant läsprogram som Bluefire Reader eller Readmill först, annars så kan jag inte få upp de alternativen och öppna filen. Nu väljer jag att öppna i Bluefire Reader. Den laddar ner boken. Och jag får sedan då valen att läsa senare eller att börja läsa nu. Och väljer jag då att läsa nu, då sätts ju min lånetid igång. Jag har den här boken då i 28 dagar innan filen blir obrukbar. Den är ju då, kopieringsskyddet gör ju då att den inte går att öppna. Men själva filen finns ju fortfarande kvar och tar upp plats. Så att har jag mycket låneböcker så kan jag behöva rensa det ibland, för det är bara onödigt att de tar upp utrymme. Ja, jag kan sedan bläddra och läsa. Jag kan gå in och ändra textstorlek och marginalen. Och det finns också olika alternativ för på vilket sätt jag gör för att vända sida här. Jag kan göra det på ett sätt som jag trivs med. Jag kan sedan navigera texten genom att få en översikt över kapitelindelning. Jag kan se de bokmärken som eventuellt är inlagda och lite metadata om boken. Går jag tillbaka till texten. Nu kan jag också se att jag har ställt in så att jag kan bara dra fingret upp eller ner för att ändra ljusstyrkan. Det kan vara en ganska användbar funktion. Det finns här under Swipe for brightness längst ner. Och det kan man välja att ha väl på, men det kan vara ett väldigt behändigt sätt att lätt justera ljusstyrkan. Om man exempelvis sitter och läser på tåg eller liknande och yttre ljusförhållanden förändras hela tiden. Om jag nu markerar en bit text så kan vi se att jag då kan skriva en anteckning eller highlighta texten. Men vad som däremot inte fanns, det var ju något möjlighet att få den uppläst genom att talmarkering. Och det var just det som är den tråkiga delen här, att det finns inte något sådant stöd för talsyntes i Bluefire Reader. Så det begränsar ju tillgängligheten en del. Går jag tillbaka till biblioteket här så har jag de böcker som jag har laddat ner. Och jag kan sedan välja då att strukturera det här biblioteket och ta bort böcker som redan har lånetiden gått ut på och liknande. Däremot är det ju ingen synkning här mellan olika enheter. Så det jag kan läsa med Bluefire Reader, det är just det jag har laddat ner och lagt in på just den här iPaden. Så det här är det vanliga programmet som brukar rekommenderas för att läsa eLib-böcker på biblioteken. Den finns då för Apples enheter, men det finns också en version numera för Android. För Android finns det också ett annat program, Aldico Book Reader, som räknas som bra och en del brukar säga att den är bättre än
Blue Fire Reader just på Android-plattformen.